Det här, det är Segway Navimove, en robotklippare som jag har fått låna. Jag tänkte se, fungerar den lika bra i verkligheten som i reklamen? I reklamen är det ju alltid släta, fina stadsgräsmattor. Men här, det är ute på landet. Här ser verkligheten annorlunda ut. Jag skulle vilja beskriva min gräsmatta som ett mellanting mellan ruff och fairway. Det är lite varierat. Vi ska se om den tar sig igenom det här. Nästan alltid när jag gör en video om gräsklippning så är det någon som i kommentarerna frågar: varför skaffar du inte en robotklippare? Och mitt svar har alltid varit samma. Det fungerar inte där jag bor. Jag har alltså stora ytor gräs, och skulle jag lägga ner kabel, sån här avgränsningskabel längs kanterna, så skulle det röra sig om drygt 2 kilometer kabel. Dels för ytterkanterna, men dels runt alla hinder här inne. Men det här, det är den modernare typen av robotklippare som går på satellitnavigering istället. Så det behövs inga kablar längs med kanterna. Det var egentligen inga konstigheter att installera den. Plattan ska stå på rak mark. Det var väl egentligen det enda bekymret, för att jag har väldigt ont av rak mark, men det gick att fixa med en skyffel och det verkar fungera bra. Sen var det själva installationen med appen. Man kör ju den med en app. Så fick jag upprepade gånger samma lektion i hur man gör en sån här avgränsningsområde. Och det hade jag ju redan tittat på, men det gick inte att hoppa över, utan det var bara att stanna upp och vänta och se samma film 2 gånger till. Men det är bara första gången man kör en sån här, gör en karta åt den för att visa vilket område den ska klippa. Den här robotklipparen är också utrustad med vad de kallar artificiell intelligens. Vad betyder det? Kan den själv lista ut vad som är gräsmatta och vad som ska klippas? I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. Nej, men tanken är att den ska lära sig hur gräsmattan ser ut och hur man klipper den på effektivast möjliga sätt. Istället får man göra en liten rundvandring med den för att visa var gränserna går. För att styra klipparen när man ställer in avgränsningsområdet som den ska klippa inom, så använder man en app i mobilen. Den kopplas till klipparen via Bluetooth och har en räckvidd på ungefär 6 meter och fungerar faktiskt riktigt smidigt. Här använder jag den till exempel när jag ställer in förbjudna öar, alltså områden där den inte ska klippa. Det här är ett par rabatter jag har. Jag testade faktiskt först att använda den här Vision Fence, att låta den själv upptäcka de här hindren. Och det fungerade, men det tog ganska lång tid, för den får ju hålla på och leta sig fram hur den ska klippa. Så jag tycker det är smidigare att faktiskt märka ut de här förbjudna öarna. En sak jag lärde mig under min lilla gräsklipparpromenad, det var att man ska försöka köra smidigt. Alltså inte som jag märkte ju att jag var lite osäker med styrningen, så jag stannade upp i kurvorna och svängde och sen körde jag vidare. Det betydde att sen när den skulle börja klippa, den gjorde precis som jag gjorde. Den stannade upp i kurvorna och sen körde den vidare. Jag tror inte det spelar någon roll i praktiken. Den klipper ju i alla fall. Men det hade sett snyggare ut om det hade varit jämnt fina körda kurvor. Man följer alltså ytterkanten på hela det området man ska klippa. Och när man når tillbaka till startpunkten och startar klippningen, så börjar klipparen att köra hela den här rundan en gång till. Ni klipper alltså först ytterkanten på det valda området. Här har jag valt att göra det lite knepigt för den. Jag har gått runt in på lite trånga gränder fram och tillbaka. Och här kan man också se det här att jag har liksom inte haft en jämn snygg kurva
utan stannar till den för att få bättre precision i körningen. Här har jag också gjort en liten knepig grej för den. Jag gick in och vände bakom honungshuset, det här huset jag har för honungstillverkning. Och här snart råkar den lite illa ut. Den hamnar på en uppstickande liten gren som sticker upp lite grann. Och här får den verkligen jobba själv för att reda ut hur den ska ta sig ur situationen. Och det gör den. Efter att ha klippt ytterkanterna så börjar den avverka de stora ytorna. Här kör jag i högre hastighet så ni kan se hur det är. Och den klipper alltså rationellt fram och tillbaka med lite överlapp. Och när man har appen installerad i telefonen så kan man följa den hela vägen precis var klipparen är någonstans. Klipparen fortsätter klippa så länge batterierna räcker. Och när batterierna börjar bli dåliga så återvänder den hem av sig själv för att ladda upp igen. Och när batterierna är fulladdade så fortsätter den där den slutade. Helst hade jag ju velat ha den här i ett eget litet hus jag skulle bygga till den. Men den behöver stå 2 meter från byggnader och 2 meter från träd. Och det är ju för att satellitsignalen ska nå fram. Jag har fått lite frågor på det här. Hur bra den här satellitnavigeringen egentligen är. Eftersom normalt så kan det ju skilja någon meter. Men den här verkar faktiskt ha en precision på några centimeter. Och det beror på att den har 2 satellitmottagare. En på själva klipparen och en som sitter fast. Och tillsammans lyckas de uppnå den precisionen. För att undvika hinder så är den här klipparen utrustad med Vision Fence. Alltså en optisk läsare som sitter fram till. Och det ska betyda att den kan undvika hinder av sig själv. Jag tänkte jag skulle se hur bra det här fungerar. You shall not pass! Om du av någon anledning skulle bestämma dig för att lyfta på den här klipparen, då kan man faktiskt göra det om det fastnar någonting under till exempel. För lyfter man den så här så stannar knivarna. Vem behöver en robotgräsklippare? Man har ju klarat sig i alla år innan och det går att hanka sig fram även utan. Har du till exempel en liten villaträdgård så kanske det är ett nöje att klippa gräsmattorna. Det är din hobby att gå fram och tillbaka med en handgräsklippare. Men om man som jag bor på landet med stora ytor att klippa, då är det en del av jobbet. Jag lägger kanske 4 timmar i veckan på gräsklippning under sommarhalvåret och det är tid som jag kanske skulle kunna använda bättre. En billig lantarbetare kostar minst 300 kronor i timmen. Om man skulle leja någon för att klippa mina gräsmattor, det är alltså 4 timmar i veckan, 1200 spänn i veckan, så dröjer det inte länge förrän jag har tjänat in en sån här maskin.
Och som sagt, ser man inte gräsklippningen enbart som nöje så kan det vara ett bra komplement i alla fall. Har du också problem med ogräs i trädgården? Det har jag. Men för ett par år sedan så gjorde jag den här videon. 7 vanliga ogräs och hur de dödas. Där får du veta hur jag hanterar mina ogräsproblem här på gården. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.